heter Ellie, jag är 14 år och jag bor i Täby. Jag heter Truls, jag är 9 år och bor på Storholmen. Vi älskar karate. Reaktionen från mina kompisar brukar vara typ så här: åh, kan du svepa mig? Kan du slå mig? Nej, jag tänker inte göra det. Så är Maj grym mot magen. Det är bara en enkel spark. Så. Tryck med tårna. Alltså det handlar ju inte om att slå någon. Det handlar ju om att försvara sig. Och att visa tekniker. Så det har ju egentligen ingenting med att, åh, nu ska jag slå ner dig. Utan det är det här, så här försvarar jag mig från dig. Om jag inte trycker på huset, ska ni gå och nita dem, mannen? Jag ser extra mycket fram emot att träffa Bianca. För att hon verkar riktigt snäll. Ja, du då? Ja, jag gillar också Bianca. Hon verkar snäll. Någon du inte gillar? Jag vet inte. Är du säker? Ja. Nej, men gillar du inte? Det är lite läskigt med exempelvis barn. Jag känner också att ni har en fördel. Om det nu går dåligt, ja, precis. Så kan man alltid... Då är det ju bara att gå ner och slå dem. Vill ni träffa dem? Ja, okay. Ja, då kör vi då. Stort lycka till. Tack. Lycka till. Lycka till. Hallå! Hej. Hejsan! Oj, vilken... Ni har hela fanklubben här. Hej. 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 Ni har massa kompisar här. Ja. Mm. Vad heter ni? Jag heter Ellie. Och jag heter Truls. Ellie och Truls. Okej. Okay. Hur känner ni varandra? Genom karaten. Ah, okej. Okay. Och ni har tränat tillsammans? Ja, vi har tränat tillsammans ungefär 2 till 3 år. Okej. Okay. Så det blir lite karateuppvisning helt enkelt. Ja. Vad spännande. Scenen är. Varsågoda. Tack. Jag var helt inne i ett nummer. Det var som att jag kollade på värsta actionfilmen. Och eran blick, herregud. Nej men
Det här var så coolt! Tack! Det här självförtroendet och fightingglöd i era ögon, det får ju Alexander att framstå som ett litet, litet lamm. Och framför allt var det någonting som jag tror vi aldrig har sett i det här programmet. Nej. Tack. Det ni gör när ni står där uppe sitter helt och hållet i blicken som ni båda har. Jag vill se mer av er så jag kommer rösta ja. Tack. Alltså jag är typ fortfarande i chock. Wow, ja. Tack. You nailed it, okay? Så jag säger så stor ja. Ja, och för mig är det också ett solklart ja! Tack, tack, tack! Fyra ja. Vad skulle de annars säga? De hade fått stryk. Ja, det var grymt. Herregud. Alltså när de bara zoom. Vad kul att ni tittar på Talang. Men glöm inte att prenumerera på kanalen och det gör ni där. Och vill ni se hela programmet och tittar ni på? C More och TV4 Play. Yes!